Allt jag någonsin haft om du stannar. Och du kan få min. Du kan inte få. För då säger jag aja. Du kan inte få min lön. För då kommer I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights. Sjätte bilen, bara idag, som gör sådär. Sjunde, som inte går över.